Ja, här ligger jag alldeles rödmosig av ansträngning och väder och vind. Här kommer ett litet bonusavsnitt, del 3 alltså, i vår serie El-Omegan. Vi fick ett litet ryck idag, jag och min polare, och det hände lite grejer idag. Vi kan väl ta en liten titt på hur en helt vanlig söndag kan se ut. Varsågoda och välkomna. Jo, men visst, jag och min gamle vän Anders, vi bestämde oss för att vi skulle ta en dag på havet. Det vet man ju inte riktigt hur många chanser till man får i höst, så vi gav oss iväg. Det blev en fantastisk dag, även om det var lite kyligt. Vindarna var lite varierande också, så ibland så riktigt stod vi still och kände att vi kom ingenstans. Men sen så fräste det till ordentligt och Megan tågade fram emellanåt. Anders hade med sig käk så att vi kunde äta middag ombord och det var en grym dag helt enkelt. Men så sa vi att dieselmotorn står ju kvar och skäms under däck. Ska vi inte göra oss av med den helt och hållet? Jo då, vi seglade bort till hamnen där det står en mastkran. Så linade vi in vajern så att vi kunde försöka rycka upp motorn ur däcksluckan. Och det gick till på det här viset. Okej, veva upp motor ur lucka-operationen. Okej. Nu har vi ett litet bekymmer. Jag ser inte framhänden bara. Nej, okej. Då får vi se hur det går helt enkelt. Ja. Vi testar. Ja. Ser det mörkt ut eller? Ja, lite. Ja, men när du har fått upp de ljud... Ja, vi får se. Frågan är ändå om du ska ta andra svänghjulsänden upp först. För det måste vara lättare för dig att hålla den neråt än du har åt dig där, va? Den här lilla mackapären där, ja, är lite busig. Okej. Okay. Men jag tänker... Så kanske då? Så ja. Ja då. Är det så? Okej, okay, vi bryter lite och funderar lite. Okej, okay, tagning två. Yes. Jösses, vad det håller på att böka, Anders. Ja. Ja, då. Ja, jag ser. Jädrar, vad bra du är, Anders. Bra vevat av mig. Ja, resten är ju formalitet. Ja, vi sticker väl, eller? Ja, direkt. Den kan nästan hänga här, eller? Ja, den är inte så noga. Snyggt! Ja, sen var det bara att veva in mastkranen över land och släppa ner grejerna på backen. Och efter några svettiga minuter så lyckades vi även baxa över det i bagaget på min gamla Saab. Det gick lite på knäna, det ska sägas, men det gick bra. Och nu står grejerna i tryggt förvar hemma i förrådet och väntar på antingen en ny ägare eller båtmotorhimlen, vem vet. Gött är det. Nu är den tom, nu är det en segelbåt och nu är den verkligen redo för elmotorn. Och den då, hur har det gått med den? Jo, den är faktiskt på väg ifrån Kina och det sägs att den ska vara här på onsdag. Vi får läsa se. Vi håller tummarna och sen så tar vi ett nytt avsnitt snart när vi har kommit lite längre. Ha det bäst. Hej med er.